Patrik Erlandsson, motocrossansvarig på Honda Sverige. Jag står här med Filip Turesson, vår senaste stjärna och tillskott i vårt Honda-team. Han är med här och kör med alla glada motionärer och diverse olika typer av förare. Och vi tänkte vi skulle ställa några frågor till Filip om vad han har gjort i vinter. Mm. Vad har du gjort i vinter, Filip? Jag har varit i Kalifornien hela vintern och tränat och förberett mig för den här säsongen och även kört de sex första deltävlingarna i Supercrossen i den amerikanska AMA-serien. Och det har varit ett helt underbart äventyr faktiskt. Jag har lärt mig väldigt mycket och det har gått väldigt bra. Så att jag ser fram emot att träna på detta året och göra bra resultat och komma tillbaka starkare nästa år. Du kom från en 350 och gick på en 450. Vad var den stora skillnaden? Jag vet inte riktigt, det var allting tyckte jag var fruktansvärt nöjd bara jag satt, direkt jag satt mig på. Bara jag fick på mitt styr och min fjädring så var det satt som handen i handsken. Så att det är speciellt motorn och motorkaraktären på den, att det är sånt bra register hela vägen igenom standard. Och det passar vilken förare som helst. Vi som satt hemma följde dig på video eller på datorn. När du stod på startlinjen första heatet, jag hade gåshud när jag satt hemma. Hur var det för dig? Jag vet inte, jag tror inte att det riktigt sjönk in för mig riktigt. Min mekaniker stod där och frågade mig om jag var nervös och jag bara satt upp och tittade upp på läktaren. Att det är precis det jag drömt om hela livet, att få stå här nere och nu gör jag det äntligen. Så att det var helt obeskrivligt faktiskt. Det var en magisk känsla. Det är inte sista gången du kommer köra Supercross då? Nej, absolut inte. Absolut inte. Jag har fått den bit begåvad med den talangen och kunna klara av det rätt så bra, så att det vill jag absolut fortsätta med. Ja, det låter kanon. Vi ser fram emot dig på Supercrossbanan och hela säsongen hemma i SM. Mm. Tack. Ja, Filip Turesson är från Uddevalla. Kan du berätta för de andra motocrossåkarna här i Sverige hur mycket du tränar, både fysiskt och på hojen? Ja, jag tränar väl rätt så mycket faktiskt. Jag har varit i Kalifornien över vintern och då har det blivit mest motorcykelkörning. Men jag har även varit mycket på gymmet och simmat och cyklat och sprungit. Så att det blir, jag vet inte hur många timmar det blir ungefär i veckan, men jag tränar till jag känner att det inte sliter för mycket men ändå tar på dem, man säger. Jag har ungefär något pass varje dag i alla fall som jag gör och ibland rätt så ofta har jag två pass varje dag också. Du är tillbaka på en vanlig outdoorsbana nu och kör. Vad är det jämfört med de här gigantiska hoppen som du har bemästrat och snyggt i vinter? Ja, det är mest att ett varv tar ju längre tid och det är längre hit hela tiden också. Det blir inte riktigt så intensivt, men det är både positivt och negativt. Jag gillar ju att köra Supercross, men nu är det full fokus på denna säsongen. Vad har du för målsättning för den här säsongen och vad tänker du åka för något? Jag tänker köra, nu till helgen faktiskt, så har jag den första tyska mästerskapen i Drena. Sen så kommer jag köra alla SM och där kommer jag försöka ta hem guldet i Honda detta året. Så att, sen även ska jag köra några VM-inhopp där och här och var, så att, det kommer bli ett fullspäckat år. Ja, här har vi Filip Turesson på Ripabanan. Hur ser det ut här i året? Det ser väl bra ut. Ja. Det tycker jag allt. Mm. Jag vet inte vad jag ska säga. Tom. Ja, Tom bara. Cut!